Hej, jag heter Louise. Jag är sverigedemokrat och är sedan ett år tillbaka kommunstyrelsens ordförande här i Sölvesborg. Och jag tänkte försöka svara alla oroliga journalister och proffstyckare. Hur blev det egentligen när hemska SD tog över makten? Och någon domedag blev det inte. Vattnet rinner i kranen. Solen skiner fortfarande. Bussarna rullar på. Och restaurangerna håller öppet. Däremot har en hel del andra saker förändrats. Vi har sett till att förbjuda tiggeriet här i Sölvesborg. Ni vet, det som proffsexperterna sa var omöjligt att genomföra. Här i Sölvesborg vill vi inte att unga flickor ska tvingas bära religiös klädsel i våra förskolor. Vi har dessutom satt stopp för Socialdemokraternas planer på att bygga ett massivt förskolekomplex här i Sölvesborg. Jag gillar verkligen inte deras idéer om stordrift inom barnomsorgen. Jag tror att barnen mår betydligt bättre av småskalighet och en mer hemmanära miljö. I Sölvesborg kommer det att bli språkkrav för personalen inom äldreomsorgen. Och det är för att äldreomsorgen inte ska vara ett integrationsprojekt. Utan vi ser äldrevården som en service till alla äldre som slitit och betalat skatt i vårt land. Sölvesborgs äldre ska bli bemötta av personal som de kan prata med och förstå. Och precis som övriga Sverige så händer det att vi i Sölvesborg råkar ut för oroligheter. Till skillnad från många andra kommuner så väljer vi att snabbt agera genom att tillsätta ordningsvakter. I Sölvesborg ska man kunna känna sig trygg. Man ska också kunna känna sig trygg i att kommunen sköter sin ekonomi. I synnerhet nu när kommunsverige går mot kärvare tider. När man ska spara pengar, då är det bättre att göra det på politiken än i omsorgen. I Sölvesborg har vi också sagt nej till mer påtvingad invandring. För att våra invånare inte ska få sämre skola och omsorg. Eller högre skatter, bara för att regeringen valt att ta in mer invandring än vad man klarar av. Och jag tänker inte låta utanförskapsområden växa upp här i Sölvesborg. Vi vill ha ett tryggt och välmående samhälle där man kan känna sig hemma. Det finns förstås en del saker även här som inte fungerar som det ska. Men vi kan och vi kommer att lösa det. Och det är möjligt eftersom vi i Sölvesborg kan samarbeta över partigränserna. Det är förstås en bra början. Men om hela vårt land ska må bra igen så måste vi kunna samarbeta. Även i Sveriges riksdag. Sverige har fungerat tidigare. Sverige kommer fungera igen.